Vad sa du? Vi ska skicka något till Henrik, har vi sagt ju. Ja. Kom igen. Till Henrik? Vem? Henrik Hamilton fyller 50. Aha, ja, kom igen nu. Den jävla gamla gubben alltså. Ja. Åh fan. Hej Henrik. Hej och stort grattis på födelsedagen. 50 och allt. Skål Henrik. En gång till. Skål Henrik på 50-årsdagen. Det är jävligt bra att du fyller 50. Det, jag menar, alternativ för mycket sämre, eller hur? Okej. Kom igen. Ja, jag ska bara skriva här. Lite lätt. Under Blue Sea. Vad skulle du lägga in, sa du? Jailbreak med Finn Lizzy. Men vadå, kan jag inte lägga upp, kan jag inte ladda upp Mac, kan jag inte ladda upp iPhonen här då? Kanske ja. Jag är så trött på det här. Ja men vad fan. See you.